är det dags att hämta majestät drottningen. Åh, Hennes Majestät Drottningen, välkommen! Ah, tack så mycket, Eva. Då går vi till matsalen. Ah, vad fint, Eva. Ni ser strålande ut. Alla i familjen har kommit, Hennes Majestät. Bianca. Här sitter Bianca Ingrosso. Benjamin. Här sitter Benjamin Ingrosso. Christina. Här sitter Christina Schollin. Och till slut Pernilla. Här sitter Pernilla Wahlgren. Jag tror vi tar sherry till samma. Samma rutin som förra året, Hennes Majestät. Samma rutin som alla år, Eva. Samma precis rutin som... Skål, Bianca. Men alltså, sluta, jag dör! Skål, Benjamin. Allt är vackra framför oss. Skål, Christina. Det här är lyx, lyx, lyx. Och skål, Pernilla. Jag tror vi tar vitt till fisken. Samma rutin som förra året, Hennes Majestät. Samma rutin som alla år, Eva. Samma rutin. Skål, Bianca. Ja, men sluta, jag dör! Skål, Benjamin. Stora röda slottet. Skål, Christina. Skål, Pernilla. Du kan servera kycklingen, Eva. Samma rutin som förra året, Hennes Majonnäs. Majestät. Samma rutin som alla år, Eva. Skål, Bianca. Alltså, sluta, jag dör! Skål, Benjamin. Ja, men du vet, det är lysande, vet du. Skål, Christina. Lyx, lyx, lyx. Och skål, Pernilla. Skål, Hennes Majonnäs. Ja, Eva, vi tar lite portvin till. Ska det vara lite frukt? Ja, tack, Eva. Vi tar lite portvin till frukten. Så, Bianca, skål!
Nu ska du få något riktigt vackert, Benjamin. Nej, Christina, skål! Samma rutin som förra året, drotten. Samma rutin som alla år, Eva. Skål, Bianca. Sluta, jag dör alltså. Skål, Benjamin. Skål, Christina. Skål, Pernilla. Jag ska mörda kattfan. Nu tror jag faktiskt att kungen ska få sig. Ska det gå och lägga er nu? Kommer du, Eva? Ska vi... Är det samma rutin som förra året? Samma rutin som alla år, Eva. Då får vi se om jag klarar det.